Perspektiv som också finns som podd. Det är många som redan har upptäckt det. Idag så är Marie Göransson ute och spelar teater på olika ställen eller repar för en film är det nog. Och Birgitta Olsson sitter här istället som numera är bara politiker. Mm. Inte politiker verksam. Nej, du är bara liberal. Bara liberal, bara liberal. Det är inte så bara. Linda Skugge och Åsa Bäckman som vanligt är här. Och vi ska prata om nakenhet och jag undrar vad ni har för förhållande till nakenhet. Jag ska bara visa en bild som jag tycker är lite speciell. Så här ser de ut, de här gubbarna. Det är Albert Engström, Werner von Hedenstam och Gustaf Fröding, några av våra största författare som gick runt på Sandhamn där på 1800-talets slut. Så här. Och jag tänkte Horace Engdahl, Björn Ranelid, Claes Östergren. Ja. Då börjar man skratta för det, tänkte man. Tänker jag i alla fall, det skulle man inte kunna tänka sig. Nej, men om man nu ska prata om patriarkal nakenhet, ja. Så ser det här ut som patriarkal nakenhet. Liksom, titta bara på hur de står. Ja, liksom, som stoltserar. Stoltserar, verkligen. Mm. Alltså, vet man historien bakom? Den där figurerar ju då. Mm. Vet man om de posar Nej. Eller om de... Men om man bara nationalromantiskt. Tror ni att det var mera nudistläge, mera liksom frihet kring nakenhet förr? Jag tycker att det har kommit en stor rörelse. Det ser man ju på Instagram. Den, eller hur? Det har ju kommit, men tänker det är ju kroppspositivismen. Ja, ja. Mm. Det är ju bra. Mm. Det gillar jag. Mm. Mm. Hur är ni själva med förhållande till nakenhet? Alltså jag tycker att om jag jämför mig själv med min dotter och min bonusdotter så de är mycket mer, om man pratar om ordentliga människor, de är mycket mer uppstyrda så här, med kläder och morgonrockar och noga liksom, knutna morgonrockskärp och sånt där. Där känner jag mig lite mer lös och ledig skulle jag vilja säga. Men går du naken hemma så där? Jag kan väl i kanske trosor, vad heter det då, slinka in i badrummet trots att de andra rör sig i lägenheten. Slinka in i badrummet. Det betyder ju inte att du gör det, nej. Bara går här. Nej, inte så där som de här herrarna. Nej. Nej, jag har jättesvårt för egen nakenhet så och visa. Jag badar till exempel i stort sett aldrig på sommaren för att jag inte kan gå i baddräkt. För det tycker jag är som att visa sig helt naken. Mm. Jaha, du känner dig naken i baddräkt också? Ja, gud ja. Då syns ju allting. Så att jag har ju köpt så här, om jag badar så har jag någon slags träningsbyxor som går till, alltså joggingbyxor som går till knäna. Mm. Tajta, det är väl fine. Och sen t-shirt kan man ju bada i. Nej, men vad är det som gör att du känner så? Det är ju intressant vad man är ju helt naken. Man ska gå med någon lite usch. Nej, och så kan jag inte gå till simhallen heller. Jag kan inte... Men känner du dig avklädd? Ja, eller vad är det? Det känns helt fruktansvärt. Ja. Jag behöver en sköld. Ja, liksom. Precis. Jag går så här då. Och så. Jag tycker det är helt... Jag kan inte visa mig naken överhuvudtaget. Mm. Du skulle inte bada naken i en insjö? Nej, aldrig. Och jag går aldrig omkring naken. Jag skulle aldrig följa mig in. Vad gör du? Du har väl något mellanting vill jag bara säga. Nej, men jag kanske inte känner som Linda att det här är den här liksom utsattheten eller att man vill liksom, utan jag har väl ganska kanske mera, ja, men som folk i allmänhet har att det är helt, när man på semester så har man bikini eller baddräkt liksom, och jag tycker det är ett skönt också om man är på en charterresa med familjen att folk är så liksom inne i sig själva så att man tänker inte på andra människor. Nej. Och det är rätt befriande att där kommer kroppar i alla möjliga storlekar och former och täckta mycket eller täckta lite och det liksom, man lever, sköter sig men själv och skiter i andra. Går liksom. Du naken sådär med barnen och hemma? Ja, och men så. Jag tror i sin familj också. Där är väl kanske den lilla sfären mot den stora sfären. Jag vet ju, man har haft kompisar ibland som tycker att men gud, hur kan man springa liksom i trosor eller naken från duschen till sovrummet och byta om liksom, när man bara är med sin familj? Och det tycker jag, det är väl fullkomligt normalt beteende. Liksom, för jag märker att jag har ändrat mitt beteende. Mm. Jag gick naken hemma och vi gjorde när barnen var små. Men sen, ju äldre de blev, desto mer... Ja, men det klädde jag på mig av hänsyn till dem. Och jag försöker då tänka hur det var hemma. Mamma var väldigt pryd och pappa var inte det. Och hans släkt låg och solade nakna på klipporna, kommer jag ihåg. Och sådär. Så det var helt två olika system. Vilket ju, och jag tycker, det ser man inte längre lika mycket, nej. Tycker jag. Nej. Det var ju också i England, var det väldigt intressant där med badhus och så. Ja. Att där har man ju mycket mer...
ombytningsbås, att man får en nyckel. Ja, och jag tycker, som familj är det ju jättehärligt när man kommer tillsammans och man kan byta om och man kan hängas och låsa in dem. Är det inte fascinerande i badhus de få gånger, när barnen, jag har ju tre barn så jag har alla gått på simskola. Mm. Så då har jag varit tvungen att liksom gå dit och där. Och då går jag påklädd när de ska duscha och sånt där. Och då ser man hur andra är så otroligt frigjorda. De står helt nakna, bredbent och lägger upp ena benet på bänken och så rakar sig eller klipper tårna så här, står så här och liksom gör ljud och smörjer in sig. Jag fattar inte det, men jag är imponerad, jag dissar ingen. Skulle du vilja vara så? Ja, egentligen skulle det vara skönt att vara så. Det är någon form av enormt självförtroende då. Det skulle jag vilja ha. Jag tycker att det var så, som jag minns i barndomen var det ju som man gick in och bastade och innan skulle man ju tvätta sig och sådär. Idag har jag förstått att folk sitter med kläder på i bastun. Det var så länge sedan bastun offentligt. Men det känns ju som att, det är mycket mer uppstyrt generellt nu. Och liksom, om man tänker lite så 70-tals nakenheten, den var ju topless, mycket mer här. Annorlunda, ja, precis. Det var topless och det, liksom, det var någonting. Inte ens så där kroppsaktivistiskt, för det är ju liksom någon slags statement mot det här. Absolut. Väldigt påklädda eller uppstyrda och att det är bestämt att det är kroppar ska se ut på ett speciellt sätt och det är bara kroppar som ser ut på ett speciellt sätt som man ska visa upp. Men 70-talet var ju liksom, det var ju inte riktigt, det är klart att det var en del av en frigörelseprocess, men det var inte lika mycket statement, utan det var lite slappare och men det var lösare, nästan ska vi säga. Så att alla var ju topless under en period. Jag åkte ju fast i Grekland för att det var förbjudet där. Och där satt ju liksom kvinnor med svarta kläder, äldre kvinnor, och man fick, det var till och med fängelse, kommer jag ihåg, på Kreta. Fick du böter då? Ja. Hur mycket det var? Nej, det kommer jag inte ihåg. Men jag vet att det fick man inte. Medan alla som kom från Sverige och övriga länder i Europa. Nej, men det har väl gått omkring topless. Nej, men det har väl gått olika vågor från liksom 70-talets mer kanske liberala syn, men som också var väldigt mycket på mäns villkor om man tittar på liksom debatten. Det är också viktigt att ta med det. Men sen kanske mer striktare olika. Och det som jag tycker är skönt lite, om man nu firar vi 20 år av fitstimpsdebatten, att Sverige har ju blivit den här liksom väldigt grabbiga, sexistiska synen som var så mainstream i slutet av 90-talet, början av efter millennieskiftet. Den är ju väldigt borta. Och att liksom trycka. Så det tycker jag, det är väldigt befriande, kroppsaktivismen och det som finns. Och en av de bäst säljande kvinnliga artisterna är idag Billie Eilish, som gör det som ett statement. Hon är väl liksom 16-17 år. Hon klär sig mycket mysigt. Ingen ska få se hennes kropp. Men alltså, när hon det, fyller det 21, kanske är en gimmick. Liksom, ja, när hon fyller 21, då kommer hon få spel. Då kommer hon göra så här. Men det är ändå, då blir hon Miley Cyrus. Alltså, då kommer hon. Det kan jag hända, gillar, men jag gillar det hon gör nu. Absolut, och det är befriande. Det hade inte varit okej kanske för x antal år sedan. Då var man tvungen. Och sen också, då kändes det som att, tycker jag i alla fall, att kvinnors nakenhet, ofta offentliga kvinnors nakenhet, har blivit... Var på mäns villkor. Ja, den har varit, och nu är det lite mer att man... Det är klart att det är tidsandan och man påverkas väldigt mycket och mycket. Liksom. Men det är någonting som har hänt, tycker jag också, som är väldigt positivt. Tänk vad roligt att det är samma män man umgås med som man fick så mycket hat ifrån. Att det här 90-tals, att alla skulle vika ut sig och det var liksom ett sätt att göra karriär. Så skulle man sitta på krogen med dem och så skulle man... Det var ingen idé att försvara sig, för de fick rätt. Det är ju typ samma människor som man är med nu, och nu är de så här jättefeminister och så här mysiga liksom, småbarnspappor. Och ingen orkar. Det orkar man inte ta upp med dem. Man orkar inte bara, men hur tänkte du där? Och liksom, man får ju inte heller upprättelsen. Fitstim 20 år, det har hänt saker. Ja, exakt. Och det är samma, eller hur? Det är samma män. Det är jättehemskt. Som nu är mysmännen. Absolut, och det var ju också en annan mentalitet. Liksom, att det var liksom en grabbighet som präglade så mycket. Och den funkar absolut inte, men nu den har tonats av och det är bra. Nu hörde jag att killar har både kalsonger och badbyxor när de går in i bastun. De har haft länge. Det är jätteäckligt. De går ju ner i bassängen med det också. Ja. Och det är så mycket bakterier så jag kan inte... Ja, så var det med nakenheten och så kände jag att jag pressade dig lite för mycket på privatlivet. Det är helt lugnt. Jag är open-minded. Du slinker in i badrummet, fick man förstå. Ja, hörni, tiden går jättefort. Den var roligt. Kul att du var med. Tack så mycket. Tack för att ni kom.